Nu ska vi åka till Norrköping. Ja, det ska tatueras. Ja, det kommer. Nu ska vi se Norrköping. Det ska till Norrköping. Jag vet inte mamma. Ja, det förstår jag. För att Norrköping. Jag vet inte. Ja, det fick man. Ja, det var. Jag står och funderar på vad jag ska tatuera. Ja, det där. Ja, huvudvärks. Ja, nya till huvudvärks. Det ska inte göra på länge. Nej, jag har ingen. Och jag vill inte ha den. Man tänker, jag är inte jag kommer på. Ja, det är inte dumt. Det är svinont. Alltså, det är ju Norrköping, undrar om han kommer hitta oss. Vi syns inte. Vilket är jag? Jag som ska tatuera, va? Och sen finns det en kille till faktiskt som kommer att skjuta på en tag. Faktiskt som jag tycker om absolut bästa tatuerare i Sverige som jag just nu kommer upp och ska göra. Inte för att det är så stora grejer, men han har med sin dotter som är ensam på. Så är det om tjejerna. Tycker att okej, kan vi göra varsin? Jag vill också ha en kram. Nu ska jag kolla vad jag ska göra. Kanske det. Film på film.
Det känns bra, det gjorde faktiskt inte sånt som jag trodde. Det är såhär lite lite och brändes lite. Men han sa faktiskt att den skulle jag hålla den där. Men jag tyckte den kändes men nu är det gjort, och jag är jättenöjd. Det känns superbra. Ska vi gå och köpa lite mat? Om vi ska alldeles strax börja tatuera sig så vi tänker vi handla till det också. Gud vad snällt. Så vad blir det? Det blir lite sushi, hej. Pizza kanske, vi får se vilken sak. You got a just waiting in that tattoo. You got a feeling love. We're talking better. Oh, baby, yeah. I'm still here for you. You got a just waiting in that tattoo. I'm not a feeling love. We're talking Tack så mycket. Nu får jag det är så kul. Jättekul. Och Polly har gjort det från någon tatuering till att vara 3 egna. Du är 4. Gissa vad jag gjorde då? Kanske klipper in lite bilder på. Ja, sånt så att vi får se vad vi gjorde. Absolut. In med bilderna.